Ja, vi har fått in mängder av frågor från er till Helena Kopp-Kanner som sitter redo vid bordet för att besvara dem. Det handlar om preventivmedel den här morgonen. Ja, och det är myter och mycket annat om preventivmedel. Det finns bra och det finns sämre preventivmedel. Och det där är också kopplat lite grann till personligheten och vad man egentligen vill. Ja, framförallt kanske inte så mycket till personligheten som vad man vill och vad man har behov av för positiva hälsoeffekter av preventivmedel. För sådana finns det ju många och det är väldigt mycket sånt som frågorna gäller. Det är också väldigt många mammor som skriver och undrar om sina tonårsbarn faktiskt. Och det är ju underbart med mammor som bryr sig om sina döttrar och vill att de ska må bra. För det är mycket det frågorna handlar om. Hur kan preventivmedel få min dotter att må bättre? Ska vi dra några av frågorna så att vi hinner med så många som möjligt? Här har vi till exempel en. Jag står här och vaggar min 6 månaders bebis i sömn. Vi vill gärna ha ett barn till, dock först om 2-3 år. Vilket preventivmedel skulle du rekommendera oss med tanke på hormoner och framtida chanser att bli gravid? Det tog 9 månader och ett missfall att bli gravid med den här dottern då. Och så här ser det ut för många att det är en lite krokig väg fram till det första barnet. Det beror helt enkelt på hur man känner. Vad gör man om man blir gravid? Nu är den här dottern 6 månader och hon kanske ammar och så. Och det här är ju någonting som man verkligen ska diskutera med sin barnmorska. Känner man att det är en katastrof om man blir gravid igen, då kan man till exempel använda en hormonspiral eller kopparspiral eller ett långverkande preventivmedel. Och då tänker många så här, men gud, då måste jag ha det i 5 år och sådär. Men så är det ju inte alls, utan man kan låta hormonspiralen sitta 1 år och sen ta ut den, eller kopparspiralen eller vad det nu är. Bara för att de är långverkande behöver inte betyda att de måste sitta där hela tiden ut. Och det tycker jag är jätteviktigt. Så det är väl mitt budskap till den här tjejen, att hon kan använda det som passar henne bäst. Ska vi ta en fråga om en kopparspiral? Har du den där förresten? Ja, jag har ju faktiskt den där. Sån liten pryl. Så ser den ut. Ja. Liten och nätt. Hej! Har haft en kopparspiral i 2,5 år och har haft en hel del konstiga biverkningar, mellanblödningar och ont. Jag är 49 och vet inte hur länge jag kommer att ha mens, men vet inget bra alternativ. Vad är det för fördelar kontra nackdelar med kopparspiral? Ja, fördelen med kopparspiralen är ju att det är ett högeffektivt preventivmedel. Jag lägger den här i fingret så. Och den kan alltså sitta i 5 år. Sen har den då en del bieffekter kan man säga, och det är att man får rikligare mens. Det får alla kvinnor som har kopparspiral, och man kan också få ökad mensvärk. Och då får man behandla den ökade blödningen och den ökade mensvärken, och det kan man till exempel göra med hjälp av Ipren. Och sen så finns det ett receptfritt läkemedel på apoteket som heter Cyclo-F. Och de här två som man tar då när man har sin mens, de kan göra att man faktiskt får som en normal mensblödning med kopparspiralen och att man får mindre mensvärk, och är väldigt effektiva. Så fördelen är effektiviteten, nackdelen det är just de här sakerna. Och sen är det ju vårt enda riktigt effektiva hormonfria alternativ, och det är jätteviktigt att komma ihåg. Hanna skriver, äter just nu minipiller och har i 4 månader haft blödningar konstant, fått akne, gått upp i vikt och för att inte tala om humöret. Finns det inget bättre alternativ för mig, undrar Hanna. Ja, och då är ju självklart svaret på den frågan, jo, det finns det absolut. Men vad ska hon göra? Ska hon bara tvärsluta med den här? Eller? Nej, hon ska gå, för det första så ska hon aldrig, man ska aldrig tvärsluta med preventivmedel om man inte vill bli gravid. Man ska inte sluta, man ska byta. Det är jätteviktigt. Så att hon ska inte tvärsluta, utan hon ska gå till sin barnmorska och resonera. Och då finns det många som tror så att bara för att det inte funkade med just det här p-pillret, då kommer ingenting att funka på mig. Men så är det absolut inte, utan det är en dosfråga. De olika p-pillerna innehåller olika typer av gulkroppshormon. En del mår bättre på det ena, en del mår bättre på det andra. Så man får vara lite individualist och tänka att jag är inte som alla andra, för det är ganska få som är precis som alla andra. Utan man får pröva sig fram, och det finns absolut bättre alternativ. Hon kan ha en spiral, hon kan ha andra typer av p-piller. P-piller, vi fortsätter med det här då. Hej, jag har gått på p-piller i 8 år och är 23 år. Mina vänner börjar säga att jag måste byta preventivmedel eftersom det blir farligt att äta p-piller för länge. Hur fungerar det egentligen? Trivs bra med mina p-piller och vill helst inte byta. Nej, och hon behöver ju absolut inte sluta med sina p-piller, utan man kan äta p-piller fram till dess att man vill bli gravid. Och det är inte farligare ju längre man äter. Trivs hon, då fungerar det bra. Hon har uppenbarligen inte blivit gravid på dem. Det är bara att fortsätta. Och det farligaste hon kan göra, det är att sluta och bli gravid utan att hon planerar för det. Det är det värsta.
Här är en 14-årig tjej med rikliga blödningar under de första dagarna av mensen. Eller det är en mamma, precis som nu. Hon är väldigt orolig för att blöda igenom. Hon är nedstämd, ledsen, trött, har attityd och så vidare. Kan p-piller hjälpa, undrar Carola. Ja, och faktum är att det kan de göra. De kan hjälpa till att stabilisera humöret. Det som är med tjejer som mår dåligt ifrån början, ifall man börjar med p-piller och så känner man att det här blev inte bra för mig, då ska man vara uppmärksam på det. Och då får man helt enkelt byta till någonting annat. Men en del tjejer, precis som den här 14-åringen, de upplever liksom att livet vänder till absolut bättre. De blir av med sina blödningar, de blir av med sitt obehag och sin rädsla för mensen. Humöret stabiliseras. Och allting blir mycket bättre. Så att, jag tycker absolut att man ska pröva. Den här tjejen hade varit på BUP också och var inte tillräckligt sjuk för det. Men vi kan hjälpa. Nu vill jag bara säga att p-piller för män eller manliga preventivmedel är på väg innan vi slutar för idag. Bra, så håll slut! Ut! Så, håll bra ut! Där. Tack snälla! Och tack alla ni som har tittat också. Ha en väldigt bra fettisdag.